Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet och det är en mycket snabb start från nummer 8, Sincerely Face. Där invändigt finns också nummer 6, Color of Love, och nummer 2, Rafael Don Van. 7, Queen of Sand, och 12, Darling Harbour har galopperat. I första kurvan leder 8, Sincerely Face. Närmast följd av nummer 2, Rafael Don Van, och 6, Color of Love. Sedan följer ett Mist Pastis, utvändigt där nummer 4, Global Up and Away. Via tredje spår kommer nummer 5, Casual Rain. I andra spår sedan 3, Sri Lakshmi. 500 meter är en 11,3. Leder gör nummer 8, Sincerely Face, med 2, Rafael Don Van i rygg. Tredje häst nummer 6, Color of Love. Första häst i andra spår nummer 5, Casual Rain. Sedan följer invändigt ett Miss Pastis. I andra spår nummer 4, Global Up and Away, som i sin rygg har 3, Sri Lakshmi. Invändigt är nummer 10, Kirby Sonna. Så har 5, Casual Rain galopperat. Samtidigt som 8, Sincerely Face når 1000 meter efter en 14,1. Nummer 8, Sincerely Face leder för... Diskvalificerad häst nummer 5, Casual Rain och Peter Untersteiner. Nummer 13, Chiara Sonna. Invändigt där finns också 6, Color of Love. Sedan som femte häst är ett Miss Pastis. Sedan följer 10, Kirby Sonna. I andra spår 4, Global Up and Away. Där bakom 3, Sri Lakshmi. Har invändigt nummer 11, Restless. Så påbörjar 9, Olga Utka, ett angrepp i tredje spår. Där bakom också 14, Donna Meras. Längre med finns också 7, Queen of Sand, och 15, JJ. Nummer 8, Sincerely Face, före 2, Rafael Don Van. Hästarna går in i sista kurvan, tredje häst är 6, Color of Love. Nummer 8, Sincerely Face, med nummer 2, Rafael Don Van i rygg. Tredje häst är 6, Color of Love. 8, Sincerely Face, före nummer 2, Rafael Don Van. Hästarna strax kommer in på upploppet. Tredje häst 6, Color of Love, men det är nummer 8, Sincerely Face, som leder. 2, Rafael Don Van, går då i närkamp här mitt på upploppet. 8, Sincerely Face, längden före nummer 2, Rafael Don Van, som kommer närmare och närmare. 8, Sincerely Face, eller nummer 2, Rafael Don Van. 8, Sincerely Face, eller nummer 2, Rafael Don Van. 2, Rafael Don Van. V86-3 till Axel Wall och Erik Martinsson. Rafael Don Van vinner, grattis. Tack så mycket. Vad säger du om henne ikväll? Ja, det var jättebra tycker jag. Hon har gjort det jättebra hela tiden, så det var skönt nu när det varit en liten galopp sist. Men det är sånt som händer, men det är klart det är roligt när det går så här bra. Det gör ju det ibland, men annars är det bara ett på slutet. Ja, det var ju femte starten för oss och fjärde segern, så det är klart att det är bra. Galopper kan det ju bli ibland, så att hon var lite för vass helt enkelt sist då, så det, men nu skötte hon sig, då gick det bra. Ja, det såg bra ut hela vägen, han satt bra till, Kalle. Ja, men hon öppnade ju bra som det såg ut, sen var ju den jättesnabb utvändigt om, men det kom ju aldrig någon, så han kunde sitta länge, och det var ju tacksamt givetvis, och sen avgjorde hon ju, det var kul, det var bra för stämningen i bilen, det var bara jag och ägaren och Kalle i bilen hit, så det var bra, det blev lugnt på hemresan. Ja, det är klart, grattis. Tack. Säger tränare Erik Martinsson. Karl-Johan Jeppsson var här och vann lite lopp i lördags. Nu är han här igen, grattis. Tack. Det blir ju bra det här. Ja, det löste sig bra och hästen öppnade bra och vi fick ryggledaren där och hade väl kanske en plan att försöka gå ut och överta, men Roger höll bra tempo och sen gjorde väl Peters häst bort sig, tror jag, för han försvann. Han hoppade 1200 kvar ungefär. Ja, precis. Då kom ju Kim bakifrån där, då var jag tvungen att gå ut i andra spår, men då följde ju Thomas med ut, så att hon fick ett vilsamt lopp och avgjorde sen. Hon har kommit i stort sett från nollloppet, så att hon har gjort det bra. Kändes det där på upploppet? Jag trodde jag skulle vinna, men sen Rogers häst retade emot fantastiskt bra, så att det var precis sista steget som hon avgjorde. Grattis! Tack! Rafael Don Van har precis vunnit Traryds förstaslopp. Det är Karl-Johan Jeppsson som är segerkusk, Erik Martinsson tränar, Rafael Don Van.